Yo, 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 what's up, peoples? What's up, what's up, what's up, what's up? And welcome back to Freda Spear-Dip, yeah! Japp, jag körde PvP och det är fredag idag. Innan så körde jag 1v1. Det gick faktiskt rätt bra, tycker jag. Jag förlorade väl hälften och vann hälften. Vilket var rätt okej. Så jag tänker mig att vi kör... Jag sa nog det att vi körde 1v1 innan. Så jag kör väl 2v2. Se vad som händer. Jag vill gärna få upp mina stjärnor där uppe. Fan, det är jävligt irriterande att ha några. Så jag hoppas jag får upp min, mina PvP-points. Då kör vi. 1, 2, 3, 10. Here we go. Se vilka jag får. Eller vem jag får. Jag får en Jeffy. Nice. From USA. That's nice. That's nice. That's nice. Jag hade inga jävla poäng. Hon hade en jävla massa där. Okej. Kom igen, Jeffy. We take the bastards. Come on, mate. Eller mateina. Ja, något av att. Men vad fan. Inte en enda jävla vapenuppgradering. Jag vågar. Jag vågar det. De leder. What the hell? Hur kan hon vara efter när hon har så jävla mycket PvP-poäng? Ja, jag var det var. Han ripper Karl. Fan, är redan 3. Ja, jag är 3 också. De här är jävligt luriga alltså, det sa jag innan ju, så att... Men nähe. Ingenting, nej. Bajskort på dig då. Det var bättre vapen i alla fall. Lite bättre. Yes, fick ju fan S-et i sista stunden alltså. Snacka om tur, din jävel. Jag kan tyvärr inte säga skicklighet, annars hade jag nog sagt att... Kom igen nu, medan jag har S-et. Ah, damn it! Ja, det är klart! Ja, det är klart! Nej, men gud! Ja! Whoa, what the fuck! Ho, ho, ho! It's a victory! Yay! Det där gillade jag! It's a victory! It's a victory! Vad är det med victory? Kom igen, jag drar tillbaka mina stjärnor för God's sake! Okej, okay. Då kör vi igen! 1, 2, 3, 10. Here we go. Na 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 na. Ja, jag fick en som heter Nir Tizion. Okej, vi kallar han för Nir istället. Han är nog från Israel. What the fuck, kan de börja på det? Come on, come on, come on, play dead, play dead. Jag är ett hål för fan. Jag behöver det hålet. Ja, det lär jävligt. Det där lät ju kanske lite fel. Jag behöver det hålet, ja, alla behöver vi väl ett hål. Men jag menar just i detta. Come on. Åh nej, what the fuck. Just det, han har det jävla planet. Shit, det är livsfarligt. Åh nej! Amen! What the fuck, hur mycket kan de frysa än? Jag är på wave 1, kom igen nu, det här är pinsamt. Yes, vapen och ny planet. Kom igen. Okej, okay, wave 3 och vapen 5, kom igen nu, fan, play dead for God's sake. Var är han? Okej, jag kommer i fatt. What the hell, min kompis är på wave 8 redan. Det var inte dåligt. Och de andra är på 7. Och, oh shit, vi kan förlora på grund av mig. Det här är illa. Fy fan vad illa. Kom igen. Yes. Amen, du skojar med mig. Så jävla kass jag var. Shit. Det här är riktigt jävla pinsamt alltså.
Vi förlorade på grund av att jag var så jävla långt bak. Så vi hakade ut. Okej. Okay. Det har gått bra än så länge i alla fall. Så vi kör igen. 1, 2, 3, 10. Kom igen nu. Vem får jag nu då? Oh, han har fet plan han med. Oh nej, det har de andra också. Han heter vad fan, jag hinner inte läsa. Soratin tror jag han heter. Okej, okay, kom igen mate. Heja, heja, kom igen. Heja Tim Klickerman. Heja Tim the Klickerman. För fan, du är nu lite snabbare. Vi måste vara grymma på detta. Okej, okay, jag tar den här då, bara för skojs skull. Det kan få inte vara det jävla smartaste draget, men vad fan. Det är rätt kul att se lite kul att flyga. Det där lät ju jävligt kul också, men ändå. Wave 3, vapen 5, kom igen. Det är inte så jävla farligt. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Jag ska fan behålla den och se vad som händer. Kör lite med den här, lite coolt ändå. Så jävla många skott. Jag tror jag uppgraderar den helt okej, okay, faktiskt. Oj, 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 nu ska ni jävla se här. Då är det inte dåligt när den är fullgraderad. Oj, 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 oj. Okej, vi kan göra så här och se vad som händer. Jag har S-et i alla fall. Det där var coolt, ändå. Han drog jävla, oj, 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 oj. Ja, jag missade en uppgradering där, jag vet, vad fan. Kan inte göra så mycket mer. Men där fick jag en M i alla fall. Sen bossen på detta, ja. Kan inte vara så jävla smart. Vad är det här vapnet, men. Whatever. Holy. Det där var nära kallar jag för. Oh, det var inte bara nära, det var dead. Jag skulle ha tagit det riktiga planet där. Den som jag brukar använda ju. Nej men. Det var kul ändå att testa. Man gjorde rätt mycket skada ändå på den här bossen. Men de andra verkar vara riktigt jävla bra. Min kollega Sorat Hioja. Han är wave 8. Men jag tror MC Fly, han är ju fan redan på 12:an där. Och den andra är på 8:an, så ja. Risken är nog inte så stor att vi vinner, men man vet aldrig. Vi ska aldrig ge upp. Heja Team The Clicky Man. Heja Team The Clicky Man. Ja, det är lite svårt, jag kan inte riktigt. Sorat Hia. Kom igen nu. Okej. Okay. Det var synd. Jag gjorde ett miss där. Men, så hände ju. Det var ändå så lite kul att prova det blå ändå. Den är ju uppgraderad, men inte lika uppgraderad som den andra som skjuter. Fan heter han igen, kom inte ihåg, men lite samma. Han skjuter massa skott överallt, samtidigt som han skjuter normalt. Okej, vem får jag nu då? Oh my god, jag har alltså 4 jävla poäng. Jag får någon som heter Ugar. Come on. Come on, Ugar. Jag har ett hål där nu, för God's sake. De där ser fan farliga ut. Jävlar, jag har en kompis med ett riktigt jävla fet plan. Ser det ut som. Så, håll tummarna nu. Okej, okay, wave 4 redan på wave 2. Vapen 4 på wave 2, det tycker inte jag är dåligt. Tycker det är riktigt nice. 5 till och med nu. Okej. Okay. Och vi leder. What the hell, min kompis är på 5:an. Det där var jävligt nära. Tur är så klarar jag mig. What? Hur mycket tål han? Okej, okay, det är lika bra att inte chansa här nu. Jag gillar det här planet. Fan. Synd bara att inte gå uppgraderad mer än vad. What?
här. Det där var nära. Och boss på level 7. Jag vet fan om jag kört den. Jo, det var ju fan den jag körde innan. Då. Holy, holy, holy. Wow! Men come on, die. Och det gjorde han med. Yes. What? Min kompis är på level 12 och jag är för fan på 7:an. Ja, det här är pinsamt. Måste nog fan skynda mig lite. Wave 8 på vapnet, okej. Okay. Jag är sist för fan. Kom igen nu. Det är riktigt jävligt pinsamt för fan. Kom igen. Åh nej, min kompis är defeated. Jag har två sådana i alla fall. Det var nice. Det är den andra med mig och det är Livi. Ja! Åh, oh, it's a victory! Woohoo! Yes! Oh, men kom igen, jag vill ha tillbaka mina gula stjärnor. Come on, for God's sake. Come on, come on, come on, come on, come on. Okej, vi kör igen. Here we go. 1, 2, 3, and 10. Vem får jag nu då? Vi ser. Jag får... vi kallar han för Nips. Kom igen, Nips. Gott med julmust. Tuvesto, come on. Oh, den där jävla måste slå ut. Snabbt som in i helskottan och bomben. Okej. Okay. Kom igen. Ah, men du skojar med mig. Jag trodde inte de nådde så långt ner. Oh! What the hell? Är han defeated med den feta planen? Okej, okay. Min kompis där. N-I. Oj, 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 oj. Vi är fan ledaren. Han är på wave 5 och den andra är på wave 4. Kom igen nu. It's a victory again. It's a victory again. It's... Wow, yes, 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 yes. Jag får tillbaka en stjärna i alla fall. Det är inte dåligt, det är inte dåligt. No, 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 no. Inte dåligt alls. Okej, då kör vi. Det där gillar jag. Okej, en gång till. Kör vi igen. 2v2. Here we go. Vem får jag nu då? Jag får någon som heter Cruel. Nej, Ade. Jag får Ade, okej. Hur fan kan de börja som ledare igen då? Jaja, skitsamma. Nu är det vi helt plötsligt. Gör ett hål! Come on, gör ett hål! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, min gamla tant! Ja, eller vad det nu är. Fan vet jag om det är en tant eller inte. What? Håll dig undan! Helvete, de börjar gå ner nu. Okej. Okay. De andra är fan på jävla massa waves jämfört med mig. Men nu. Come on, come on. It is fredag PvP. It is fredag PvP. Ja, men kom igen. Jaha, jag misstänkte att de skulle göra något sånt. Ja. Det var bra att jag gjorde det, annars hade det varit dead. Dead, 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 dead. Du driver med mig. Du fucking driver med mig. Okej. Okay. Det kan vara på grund av att vi var så jävla slöa. De var på wave 5 och 7 redan. Ja, ja. Shit happens. Men jag hoppas jag har min stjärna kvar. Yay! Det har jag. Jag har min stjärna kvar. Då kör vi. 1, 2, 3, 10. Here we go. Na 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 na.
Jag får möta SWAT. Okej, okay. Han har 8751 sådana där pokaler, poäng. Och jag har typ 0. Nej, ni har väl något. Okej, okay, kom igen kompis. Jävlar, vilket fet plan han har. Just die, for God's sake. Just die, just die, just die, just die. Yes, mitt plan. Det var nice. Uppgradering och drönare. Ja, det gillar jag. Kom igen. Wave 2 och vapen 3. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Wow, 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 wow. Jesus! Det där kallar jag för nära. Wow, wow, wow. Det var sjunkbomber eller vad fan de heter. Klart som fan det var det. Det där var de, ja. Wave 4, kom igen. Vapen 5. Okej, okay, det är bättre än ingenting, men vad fan. Inte det bästa, men. Jag är ett hål, för fan. Kom igen. Vapen 6, det var bättre. Vapen 7, mycket bättre. Mycket, mycket. Oh, it's a victory. Snart får jag en stjärna till. Det hoppas jag. Kom igen. Okej. Poäng, de här energierna börjar ta slut nu. Men jag kan nog köra två gånger till. Då kör tills energin är slut. Okej, okay, då kör vi. 1, 2, 3 and 10. Here we go. Ja, det var en bra vinst. Mycket bra vinst. Okej, okay, vem får jag köra med nu då? Jag får köra med någon som heter Fadal. Nähä. Karrar. Okej, då kör vi med Karar då. Kom igen nu Karar, fan vi tar dem. Vi tar dem på en gång. Holy, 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 holy. Kom igen nu, fan jag hoppas att få S1, annars har vi kört lite där. Nej, men S1 har nog varit det bästa. Nej, vad skit i S1 då. What the hell han är, fan sämre jag ju. Nu är redan det fittat för helvete. Ja, nu större los än vad jag är. Två drönare, yeah det gillar vi. Yeah det gillar vi, yeah det gillar vi. Oh, oh, oh. Jag sa för mycket. Okej, okay. What the fuck, den andra är på wave 5. Man måste komma över wave 6 och vinna. Han fet jävla plan med. Japp, de har vunnit. De kom över wave 6. Gott med julmust. Jajamän. Men nu fan. Ah, ja. Nej, det är kört. Han är på wave 7. It's a lose. Ja, ja, shit happens. Okej, då ska vi se. Tove är stor. Och det är nu sista gången för denna gången. Sen kommer jag försöka ge mig på 1v3 om en liten stund. Men då kör vi 2v2. 1, 2, 3, 10. Då kör vi på det här då. Vem är jag med nu då? Jag är med... Vad fan står det? Gauke. Ja, ja, vi kallar han för G. Come on G, come on G. What, attackerar han mig? Oh, din lilla losen. Holy shit, han har sånt vapen. Fuck. Det är ett mirakel att jag har klarat mig.
Ay, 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 ay. Vad är det, ja, pappa kommer till dig och kör sista. Kolla, du tittar hur det är, monstren. Jopp, jag kommer samtidigt. Jag måste vara en hjälte och hjälpa dottern samtidigt. Wow, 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 wow. Aj, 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 aj. Oj, gud. Japp, så var det med det nu. Då tackar vi för denna gången. Nu ska jag spela hjälte här nu och hjälpa dottern. Tack för denna gången. Bye bye, see you later, peepelos.